Du lyssnar på Farsiga Natal Guide, en podcast om kroppen, om graviditet och förlossning och om en förändrad syn på vad det innebär att föda barn. Jag heter Axel Bolin och är programledare idag. Jag sitter här med Soja Zachariasdotter och Per Johansson. Hej! Hej! Hej, hej! Kul att ha det här. Jag kanske ska tillägga att Per är på länk också ifall det skulle vara någonting, men det brukar gå väldigt bra när vi poddar tidigare. För det har vi gjort en hel del. Jag har sedan 2020 drivit Farsiga Guiden, en börja med en podd som jag, Per och Hans Bolin startade ihop och som sen har blivit en plattform med artiklar och en dokumentärfilm och en stor samling om hur ny forskning förändrar synen på kroppen. Och för att nämna det lite kort så har ju vi ramlat över fasciaforskningen. Och fasciaforskningen är väldigt speciell därför att den utmanar hela vårt sätt att förstå kroppen på. Därför att fascia, enkelt förklarat, är ett nätverk av bindväv som finns runt varenda cell i hela kroppen. Både ett hårt, alltså spindelnätsliknande strukturellt stöd, men också ett flöde som finns runt varenda cell. Och just att det finns runt varenda cell är ett exempel på att hela kroppen faktiskt sitter ihop och att det finns ett flöde. Och det här har fått oss att ompröva hela vårt sätt att förstå kroppen på. Både när det kommer till hur vi lever och hur vi tänker, men även i förhållande till vad vi gör, alltså hur vi behandlar kroppen, hur vi tar oss an kroppen. Så att jag har hållit på och jobbat med fascia sedan 2013 egentligen och intervjuat forskare runt om i världen och varit på forskningskongressen och försökt samla den här kunskapen på ett sådant sätt så att folk förstår vad det innebär. Och det här med kunskap om kroppen på ett enkelt sätt, det kommer hänga med även in i den här satsningen som handlar just om då förlossning, graviditet och vad det innebär att föda barn. Jag vet inte om det räcker som introduktion för mig, det kanske det gör, för ni kan alltid lyssna på Fasciaguidens podcast eller gå in på fasciaguiden.se om ni vill läsa mer. Men jag tänkte, Per, du och jag har haft olika roller i det här, just Fasciaguiden på projektet, och berätta lite kort om vad din roll har varit, varför du tycker det är intressant och varför du har den roll du har. Ja, egentligen borde väl du svara på den sista frågan, men mitt intresse i sammanhanget har ju att göra med egentligen mitt både vetenskapliga och filosofiska intresse för helhetstänkande, alltså att tänka på den levande kroppen som en helhet och överhuvudtaget levande livet som en sorts helhetsfenomen. Inte så att man bortser från alla olika delar och detaljer och komplikationer och mångfalden i det hela, men det är en speciell perspektiv man behöver ha när man försöker förstå saker i sin helhet. Och sen en annan käpphäst för mig är ju att få ihop det här med det inre och det yttre, att insidan och utsidan hör ihop, att vårt inre psykiska liv och det yttre fysiska livet hör ihop. Och kroppen är ju egentligen, skulle man kunna säga, gränssnitt eller interfacen mellan det inre och det yttre. Så att det är liksom via kroppen vi deltar i världen, men det är också allting som händer inom oss som manifesteras ju också i kroppen. Och när jag började förstå det här med fascia, tack vare er, och lärde mig mer och mer om det där, så insåg jag att förståelsen av fascians roll och funktion i kroppen kräver att man, och det säger ju också fasciaforskarna själva många, det kräver att man tänker lite annorlunda på kroppen. Man tänker inte på det som händer i kroppen i termer av muskler eller hjärta eller lungor eller hjärna eller något sånt där, utan man behöver på något sätt förstå, inte i detalj exakt hur de här olika kroppsdelarna kommunicera med varandra, men man behöver förstå alltså hela sammanhanget i sig när det gäller fascia. Och det där kopplar ju direkt in i då i min bakgrund som forskare i humanekologi, som handlar om en helhetssyn på människans förhållande till naturen. Och det har ju traditionellt varit vanligt att förknippa kroppen med naturen och människan med kulturen. Så den här sortens kontrast mellan inre och yttre, mellan helhet och delar, den dyker upp överallt. Och det var intressant för mig att se hur det här dyker upp då väldigt specifikt och konkret i förhållande till just fascia. Och där vi har gjort ett väldigt stort arbete ihop de senaste tre åren för att försöka förstå hur det här hänger ihop. Och en central sak är just att förstå den levande kroppen. Därför att enkelt förklarat så kan man säga så att när man har studerat
kroppen. Tidigare så har man skurit upp döda kroppar och tagit ut musklerna här och hjärtat där och lungorna här och tittat på varje organ. Man har även grävts in med mikroskop och tittat på olika processer. Man försöker förstå det här ur ett biokemiskt perspektiv. Men just när man börjar studera en kropp som faktiskt lever, när man filmar levande bindväv, när man upptäcker att man inte kan skära bort bindväven mellan ett knä och en fot utan att bryta helheten, då tvingar den att se saker på ett annat sätt. Och därför har vi mer behövt titta på en principiell förståelse för liv. Alltså vad är livet i grunden? Och då pratar vi mycket om termer som flöde och att man ska ta emot och avlasta tryck och att fascia är den väv som gör att allting hänger samman. Men framförallt så blir det ett annat fokus på vissa grundläggande självklarheter, som att vi faktiskt blir vad vi gör. Alltså det, hur vi rör oss, hur vi använder våra kroppar formar bokstavligen kroppen. Så att om jag rör mig på ett speciellt sätt, om jag går på ett speciellt sätt, om jag tränar på ett speciellt sätt, så kommer det att bygga upp den struktur som är min kropp. Om jag sitter med en viss typ av hållning så kommer hela min kropp att anpassas efter det. På samma sätt så blir vi vad vi äter, så att det som jag äter är bokstavligen det som min kropp byggs upp av. Så äter jag vissa typer av näringsämnen får jag en viss typ av effekt av kroppen, men äter jag skräpmat så blir min kropp de facto skräpmat. Och på samma sätt så blir vi vad vi tänker och känner, så att det finns ingen skillnad på det som händer i ens medvetande och ens tankar och ens känsloliv och vad som faktiskt händer i kroppen. Därför att blir jag till exempel stressad så kommer känslan av stress att sätta igång olika processer, dels olika hormoner, det kommer bygga om olika strukturer, det kommer frigöra olika ämnen, det kommer spänna vissa muskler, det kommer att stänga ner vissa system, aktivera vissa andra system. Så att när vi utsätts för saker så har det en direkt påverkan på vår fysiska kropp. Och på samma sätt så blir det de miljöer vi befinner oss i. Så att är du i en bullrig storstad så upplevs det på ett annat sätt och påverkas på ett annat sätt än om du är till exempel i en skog. Och med det här som utgångspunkt så ska vi komma in på dig, Soja. Därför vi pratade ju om det här i din podd i december 2022 och kom fram till att det här är jättespännande just med fascia, men framförallt är det spännande att ta sig an ett ämne som vi alla har en väldigt stark passion för, och det är förlossning och graviditeter. Jag kanske ska säga då att bakgrunden till det här är att vi har behandlat gravida kvinnor. Vi har behandlat före och under och efter förlossning för att just öka det här flödet, för att öka den här avslappningen, för att avlasta det här trycket som kan bli av, eller som blir av att bära ett barn i kroppen och att få ut det här barnet. Och det här är någonting som det finns en möjlighet att göra väldigt mycket här. Men syftet med den här satsningen, Fascia Natal Guide, är att förklara kroppen på ett enkelt sätt utifrån det här temat och det här ämnet. Och då blir den här principiella förståelsen väldigt, väldigt viktig. Med det sagt, vad gör du här? Ja, precis som du sa så träffades ju vi i min podcast som jag själv har haft i 4 år och som handlar jättemycket om att förstå. Och bara lite kort om min bakgrund, jag är ju teolog, jag är doula och jag är psykosyntesterapeut. Och när vi möttes och när vi samtalade, så det går ju liksom i linje med att jag söker och söker. Men plötsligt så var det som att jag fick en jättestor pusselbit. Fascia liksom bara landade och gjorde ett avtryck. Och jag förstod att det här är någonting mycket större. Och det här hänger liksom ihop med allt det här. Och just när vi pratade kring födande. Och sen så möttes ju vi och så drog vi igång det här projektet. Och det är ju min passion. Alltså det är faktiskt, jag skulle nog säga att det är min största passion, det här att ge kvinnor kunskap och att skapa tillit, men ja, att faktiskt ge kvinnan tillbaka makten över sin egen kropp. Det skulle jag säga att det är min största drivkraft. Så jag känner mig mer än glad att sitta här, och det känns verkligen som att det här kommer kunna göra enorm skillnad. För fascian är så, alltså jag tycker att den är så vacker. Och nu när jag också verkligen har fått se hur behandlingarna påverkar gravida kvinnor. Jag menar, att få bevittna den här gravida kvinnan som ligger och bara somnar så under en behandling. Så
det säger mig ännu mer att det här är liksom någonting som behöver spridas, och att den gravida kvinnan och den kvinnan som ska föda behöver den här kunskapen. Och som sagt, om i bakgrund, för jag har ju varit med på ganska många förlossningar då i mitt arbete som doula. Jag ska tillbaka till det här med kunskap om kroppen på ett enkelt sätt. För vi har gjort alltså över 100 timmars podcastutspelning om ett enda ämne, vilket är fascia. Och då var det någon som frågade mig, hur kan ni prata i 100 timmar om ett ämne? Och så här, vi kan säkert prata i 100 timmar till. Därför att ämnet rymmer så pass mycket. Och det här som är intressant som Per pratade om med helhetsaspekten är att du kan inte bara prata om hur tankar påverkar kroppen eller hur chips påverkar din kropp eller hur den här situationen är eller hur den där bakgrunden är eller ditt genetiska arv, eller, utan du måste prata om allting på en gång. Och det är det som gör det så otroligt fascinerande, därför vi är ju väldigt komplexa varelser, vi människor. Samtidigt så finns det en enkelhet i det som är väldigt intressant, just att det finns vissa grundläggande saker som behöver vara på plats för att vi ska må bra. Och där är ju kunskapen viktig för att, just som du sa, få tillbaka makten över sin kropp. Och det är väl någonstans det som jag vill göra med den här satsningen, är att ge tillbaka hopp och makt och styrka och den känslan hos alla som lyssnar på det här, att jag kan faktiskt förstå mig själv och förstå min egen kropp. Och där är väl någonting som är intressant, är att vi har ju en ganska djupt gående idé om att vi måste gå till andra människor för att få svar på hur vi egentligen mår. Ja, det har ju blivit så i och med att naturvetenskapen och den naturvetenskapens medicinska förståelsen av kroppen har en sån enormt stark ställning kunskapsmässigt. Och jag vill säga att det är väl i och för sig inte fel, för att det är viktigt här att förstå att det, när vi talar helhetsperspektiv och framhåller detta, så är det inte frågan om någon sorts alternativ eller någon sorts kontrast eller någon sorts motsättning till den här naturvetenskapliga förståelsen. Men utan det är ett kompletterande perspektiv, ett annat perspektiv på egentligen samma sak, där man har en annan utgångspunkt. Och just när det gäller att förstå den levande kroppen, så är ju egentligen den mest tillgängliga utgångspunkt man kan ha överhuvudtaget är ju sin egen förnimmelse i sin egen kropp. Hur man erfar och upplever saker och ting. Alltså själva ordet konkret, upplevelse, erfarenhet, allt det där är ju kroppsbaserat. Och vem känner det starkast om inte en själv? Så att om man börjar överflytta för mycket till auktoritet så att säga, och förmåga till att förstå och förklara, man flyttar över för mycket av det från sig själv, från sin egen potential, till experter av olika slag, så avhändar man ju sig en kunskapsgrund egentligen som man har tillgänglig hela tiden, och man avhändar sig ju lite ansvar på något sätt. Och också nu är det ju så att det är inte särskilt enkelt, det har vi talat om i något program i Fasciaguiden, det är inte särskilt enkelt att lära sig och att verkligen med god urskiljning förstå sin egen kropp. Det kräver en träning och eftertanke och jämföra, man får experimentera vad som händer i olika situationer, vad man äter, vem man träffar, allt möjligt. Poängen är att lära sig och känna själv hur saker och ting känns, och ha det som en sorts kriterium för vad som passar mig. Inte på någon sorts isolerat subjektivt sätt, men liksom i medvetenhet om hur saker och ting samverkar hela tiden. Och just den sortens förståelse är ju misskänd, skulle jag nog säga, i vårt samhälle. Vi har någon sorts nästan automatisk tendens, och vi skolas på sätt och vis in i det också, att snarare lyssna på personer med någon vetenskaplig kompetens. Och så ska man översätta det då. Låt oss säga att någon forskare säger att de och de ämnena i kroppen, de och de hormonerna, de och de signalsubstanserna har de och de effekterna. Ja, det där kan man ju läsa och höra i tv och radio. Och så ska man på något sätt översätta det till hur känns det för mig det här då? Hur ska jag förstå hur serotonin fungerar för mig?
Det finns ju bara ett svar på det. Det är att man, det kan man inte läsa sig till. Det kan man inte lyssna sig till. Det måste man ju känna efter själv då egentligen. Hur mår jag? Hur reagerar jag? Så att det är en typ av kunskapsgrund som jag känner behöver komma mera i förgrunden när det gäller att förstå sin egen levande kropp och när det gäller en helhetsförståelse av sig själv. Inte nödvändigtvis isolerat, utan man kan ju tala med andra om det här och byta erfarenheter såklart. Men det är den här skillnaden i kunskapsgrund som är väsentlig, och att det inte finns någon motsägelse. Ibland kan man ha väldigt nytta av de här teoretiska och mera detaljerade fysiologiska kunskaperna som expertisen på det hållet sitter på. Men att bara utgå från det blir lätt fel. Man liksom förlägger livet utanför, sitt eget liv på något sätt, förståelsen av det utanför sig själv. Där är ju någonting som inte är riktigt rätt. Och på samma sätt så har vi en tendens att gå åt ett annat håll, och det är att vi då lär oss att förstå hur saker fungerar, hur kroppen fungerar, vad som är bra för oss, och så blir det här måsten och krav och saker vi måste ha koll på, och så skapar det en form av stress och missnöjdhet över att jag vet nu att jag borde äta på det här sättet, eller röra mig på det här sättet, eller tänka på det här sättet, eller jobba på det här sättet, eller jag måste göra allt det där och där och där, för annars kommer det inte funka för mig. Och så blir det en stress i sig. Så vi har en tendens att både döma ut oss själva i termer att vi inte tror att vi vet någonting, att vi måste fråga någon form av expert kring det. Och vi har också en tendens att döma ut oss för att vi inte duger i det vi gör. Och jag tycker det är viktigt att sätta de här grunderna först i hur vi ser på det här. För det handlar egentligen om att väcka en nyfikenhet i mig, att jag ska vilja förstå vem jag är och hur min kropp är och vad det här innebär ihop. Samtidigt som jag inte får döma mig själv för att jag är det jag är. För att du är ju där du är just nu. Och du har ju varit med om en massa olika saker som har lett till att du är på den här punkten. Och då blir ju snarare viljan vart du vill viktig. Så att vad har du för ambition? Vad vill du för någonting? Vad finns det för nyfikenhet kring det? Är viktigare än att fastna i vad man har gjort eller vad man är fast i. Och med det sagt så har vi, du berättade om ett exempel på när du själv såg skillnaden mellan att föda barn, om man ska säga, du hade ju kunskap men utan kunskap, mot att ha mer kunskap då, eller med begränsad kunskap och förståelse jämfört med mer förståelse. Mm. Ja, och exemplet är ju då när jag födde mitt första barn, och det var absolut en fantastisk upplevelse. Det vill jag inte säga att det inte var. Jag kommer ju ihåg allting som igår. Men skillnaden mellan min första och min andra förlossning var att jag hade verkligen ingen kunskap om min kropp, mer än att det jag hade fått via min barnmorska och de samtal, och liksom, jag hade ett förlossningsbrev med mig in och trodde att jag var ganska påläst och hade läst på, men jag hade inte den här liksom djupare kunskapen om hur mycket jag själv kan göra bara genom enkla övningar. Och det uppstod också, jag är ju ganska övertygad om att jag har en förlossningsskada från första förlossningen, för att jag har liksom haft fysiska men. Men jag kommer ihåg så väl liksom känslan hur jag kämpar emot hela tiden. Hur min kropp, alltså jag gör allt det där som jag inte gör i förlossning två. Därför att jag har fått till mig att, alltså det är en enorm skillnad att bara som ett exempel, att pröva att sitta på en stol och andas, och så säger du nej. Alltså energin i kroppen är så liksom, den blir så hård och motsägelsefull, medan så fort du säger ja så blir det liksom en helt annan energin, och energin går ner liksom mot ditt underliv liksom. Så det blir som en rungande energi liksom ner. Och jag har varit med om det sen som doula flera gånger. Alltså jag har liksom fått även barnmorskor att liksom klappa på den födande, och vi alla tillsammans bara ja. Ja. Alltså så här, hur energin bara, ja, det är jättehäftigt. Och när jag får till mig, jag får den här kunskapen, alltså jag har ju som sagt försökt läsa på en massa då till
barn två. Men jag får en bok i min hand som heter Föda utan rädsla. Och jag kommer också i kontakt med Susanna Heli. Och via det så kommer jag också i kontakt med en massa grupper. Så att när jag vaknar då på natten med min son då, som ska födas, Moses. Och hur jag bara... Alltså det, känslan i kroppen, den är helt väsensskild mot förlossning 1. Och jag kommer ihåg när jag, liksom, hur jag andas och när vi åker in. Och där är den där stora skillnaden. Jag kliver liksom innanför tröskeln där på Danderyd och tar tag i en sån här gåstång där. Och så bara slappnar jag av liksom, och låter mina axlar sjunka så visuellt bara så ner mot jorden. Och där var det som att jag kommer in i ett helt annat rum. Och efter det så är förlossningen som en dans bara. Och jag kommer ihåg också när jag sitter ner på den här pallen och jag möter barnmorskan och jag liksom bara andas ut honom och hur hon tittar på mig och säger att om alla födde på det här viset så skulle vi barnmorskor inte behövas. Och det är liksom hennes första ord till mig när han har kommit ut. Så. Och efter det så vill jag bara hjälpa andra kvinnor. För jag fattar liksom att jag har förstått någonting. Och eftersom jag också har den erfarenheten av att på något sätt jobba emot min kropp. Genom att liksom spänna mina axlar. Och, alltså jag ville ju att min dotter skulle komma ut. Men min kropp jobbade ju inte med mig. Alltså för att vi jobbade ju emot. Ja. Och där, det, för mig är det liksom, det ögonblicket när jag förstår att det är någonting som vi behöver hjälpa, alltså jag vill hjälpa till att vara den här bron över till den här kunskapen. Och det finns ju hur många fantastiska människor där ute som helst som är de här brobyggarna. Men det är min ingång. Så. Mm. Jag tror att det är en sak som är viktig att förstå här. Därför man kan ju höra din berättelse och tänka så här, åh gud vad häftigt och fantastiskt, men det där skulle ju aldrig funka för mig, eller det där gäller ju inte så, eller det där måste ju varit si och så. Men det intressanta med det du säger är att lösningen, det var någonstans att du jobbade med kroppen istället för att du jobbade mot kroppen. Och då tänker jag så här, jobbar vi med kroppen? Och så sen så tittar man på hur vi ser på vår egen kropp, vilket ju har varit ett tema framförallt för de 8 första avsnitten av första gången. Det var där vi började, Per. Hur tusan ser du på kroppen idag? Och kom fram till att de flesta människor ser sin egen kropp som ett objekt, alltså som någonting som de har, inte någonting som de är. Det här är någonting som, du vet, kan gå sönder och så tar man det till en reparatör för att laga det. Det är någonting som man ser på kroppen som att det är någonting annat än den man är. Och det är ju någonting som har hänt med vår kultur, är att vi har separerat oss själva från vår egen kropp. Vi har också separerat oss själva från naturen. För tänk om det är så att det är så enkelt så att det bara handlar om att jobba med kroppen. Alltså istället för bara så här, oj vad komplext det kan vara och det kan hända massa saker och hit och dit fram och tillbaka. Tänk om svaret är så enkelt att det bara handlar om att jobba med kroppen. För någonstans är en slutsats som vi har fått efter att ha suttit i över 100 timmar och diskuterat en massa forskning som har funnits om fascia, en massa behandlingscase som har funnits om fascia, en massa exempel från olika vinklar och olika ämnen, så landar vi i ganska enkla saker. Det handlar om att andas, det handlar om att röra på sig, det handlar om att äta bra, det handlar om att ha koll på sin balans och hållning, att få tillräckligt mycket vila, att undvika stress och att lära sig att lyssna på kroppen. Det är ungefär det som är grejen. Det behöver inte vara så mycket mer. Samtidigt om det är så enkelt så att det handlar om att jobba med kroppen och att lyssna på sin egen kropp, varför är det så fruktansvärt svårt för oss att göra? Ja, det är väl nyckelfrågan, verkligen. Väldigt generellt så kan man ju säga om vårt nuvarande samhälle här i Sverige och väst generellt i stor utsträckning att vi utgår från hur vi tänker för mycket och känner för lite egentligen. Det vill säga vi placerar, som jag antydde nyss också, vi placerar auktoriteten för att förstå någonting i att tänka rätt och veta rätt.
snarare än att känna efter hur det egentligen känns. Så det där är en allmän kulturell tendens en lång tid tillbaka. Och det, på ett filosofiskt plan så handlar det om att väldigt mycket av hur vi organiserar saker i samhället och därmed hur vi tänker på saker och ting, i allt från skola till sjukvård och annat, är liksom organiserat efter principen att man skiljer på det inre livet och det yttre livet. Och när man gör en sån skarp uppdelning som man har gjort i vår kultur, så hamnar kroppen, som ju är ett fysiskt fenomen också, måste man ju tillägga då. Men alltså, vi ser kroppen som ett fysiskt fenomen, och då kommer kroppen att räknas som en del av yttervärlden. Och det betyder ju då att om man, och då kan man ju fråga sig, var är jag då? Min egen upplevelse av mig själv, liksom hur tillvaron känns för mig. Själva, ja, min värld, mitt liv, var är det då? Det är ju liksom inne i huvudet på något sätt, tänker vi oss, va? Vi tänker oss ju inte ens att jag är i hela kroppen, utan vi tänker oss gärna att jag är här uppe i huvudet där jag tänker. Vi tycker att vi tänker i huvudet och inte någon annanstans. Så det där synsättet, som egentligen är en rent filosofiskt antagande utan någon särskilt bra verklighetsgrund. Vi är så indoktrinerade i den där uppdelningen mellan inre och yttre, så att det är den som leder till att vi ser till och med vår egen kropp som en del av yttervärlden. Och alltså som någonting man har, snarare än någonting man är. Man känner inte att man liksom bebor sin kropp, utan man känner att man just har en kropp, ungefär som man har en bil. Och ibland så ställer kroppen till besvär, och då får man låta någon som förstår sig på kroppen som en del av yttervärlden ta hand om det då. Så det här hänger väldigt mycket ihop med det jag sa innan, va? Att vi har någon sorts grundläggande, inte bara missvisande utan, vågar jag säga, direkt felaktig livsuppfattning som grund här. Och den är institutionaliserad i samhället på olika sätt, i ämnesuppdelningar, i hur sjukvården är organiserad och så vidare. Så har du problem med det som du uppfattar som ditt inre, ja, då får du gå till psykiatrin eller en psykolog. Har du problem med någonting som du uppfattar som det yttre, ja, då får du gå till en ortoped eller en neurolog eller någonting som studerar hjärnan då som fysiskt fenomen och inte som någonting som du är i. Och det här är ju väldigt djupt rotat i hela vårt sätt att se på saker. På samma sätt så när vi då pratar om kroppen, vi lär ut hur kroppen fungerar, då pratar vi också om det som hur kroppen fungerar, kroppen med stort K, som att alla kroppar är exakt likadana. Och det här är så djupt rotat i oss att vi som då ägnat över 100 timmar att prata om att det är på ett annat sätt fortfarande gör så. Vi pratar fortfarande om nervsystemet som att nervsystemet fungerar på ett specifikt sätt och inte om att allas nervsystem faktiskt fungerar olika. Så vi har en idé om att en kropp är alla kroppar och att alla är likadana. Och det här gör ju det du beskriver väldigt annorlunda. Att du faktiskt tar ett djupt andetag och säger ja och känner vad som händer i din kropp. Därför det blir ju väldigt, väldigt här och nu för dig och din kropp. Och där tror jag vi har en nyckel till att förstå vad som är lite tokigt med hela vårt sätt att se på, ja, såväl kvinnokroppen i sig men även graviditet, förlossning, alltså födande i allmänhet. Att vi har som fastnat i att det måste finnas en teoretisk förklaring till exakt hur det här ska gå till. Samtidigt som vi såklart kommer ge en teoretisk förklaring till att allting går till, för vi är också en del av den här världen. Men innan vi gör det så, det har ju inte alltid sett ut så här. För framförallt har du studerat förlossning i ett historiskt perspektiv. Och Per, du har studerat hur man ser på människan och kroppen och framförallt kvinnan då ur ett historiskt perspektiv. Så jag tänkte vi skulle in på den bilden för att förklara att det kan vara på ett annat sätt. Och det finns även andra kulturer där man ser på det här på ett annat sätt. Men du hade en ingång här som du ville förklara om, sa jag. Mm. Ja, jag tycker det här är så fint att det, en barnmorska då på 1700-talet. För att vi har ju verkligen haft en tid där barnmorskorna har haft en stor och en väldigt viktig och central roll. Men det hon kom fram till, det var att ju mer vi barnmorskor då dokumenterar att vi faktiskt kan, desto mer så vill läkarna ta över makten.
Och det tänker jag, det är ju lite där vi är nu. Alltså det är den förskjutningen liksom som har skett, att idag så har en barnmorska, alltså så här, det är ju flest barnmorskor på en förlossningsavdelning, absolut. Men det är läkarna som ändå, det är de som är högst i hierarkin. Och jag tänker så här, vad hände liksom på vägen? För jag tänker att det är ju kvinnor, så. Kvinnor mot kvinnor. Så det funderar jag jättemycket på. Och det här fina exemplet som jag vet att Kajen nämnde någon gång. Jag kommer, vilken ö det nu var. Det var någon ö i Västindien. Ja, precis. Och där barnmorskorna överhuvudtaget aldrig hade sett en kvinna spricka. Och här är ju det mer regel än undantag faktiskt. Vi har nästan hälften av alla kvinnor i Sverige har ju någon form av förlossningsskada. Och det är ganska höga siffror. Så. Och då tänker jag att hur kan det vara sån skillnad när en kvinna i Västindien och en kvinna här, där vet man inte ens vad det här är. Medan här sker det hela tiden. Och då kommer vi in på det här med kunskap och till. Och igen så här att handlar det om att jag som kvinna känner att när jag kommer in på en förlossningsavdelning har jag liksom, och man pratar ofta om värksvaghet. En kvinna kan ju ha ganska mycket verkar när hon kommer in. Och helt plötsligt så bara sjunker det. Och då kallar man det för värksvag. Och när sker det? När slutar liksom kvinnans... För det är ju också att, som att man slutar arbeta. Kroppen slutar ju arbeta liksom för mig. Och då tänker jag att är det så att jag blir rädd, jag blir orolig, liksom, jag tappar tilliten till min egen kropp. Tror du att det har med just tilliten att göra? Exakt den situation du just beskrev. På något sätt när kvinnan kommer med verkar till förlossningsavdelningen och är det någonting som händer då att hon på något sätt överlämnar auktoriteten till institutionen hon har kommit till, eller har det någonting med det att göra? Det är min fundering, alltså vad händer när jag kommer över tröskeln? Det låter ju konstigt att i och för sig att man skulle bli räddare när man kommer fram, men man har varit på vägen, om man säger så. Nej, men, ja. Ja, vi ska inte spekulera för mycket i det där, men det är ju sådana där anekdoter ger ju fingervisningar om saker att tänka på och förstå närmare, definitivt. Och jag säger absolut inte att det alltid är så, men jag har ju sett många sådana exempel och det får mig bara att fundera så. Så hur kan vi då i det läget stärka kvinnan? Mm. Det är intressant det här du nämnde apropå den här 1700-tals barnmorskan, att ju mer, det var 1700-tal du sa va? Ju mer vi dokumenterar vad vi gör och vad vi kan och våra erfarenheter, desto mer förlorar vi makten över det. Vad det säger är ju att när någonting blir mer skriftbaserat och kan läras ut på den basen, så förskjuts inte bara själva kunskapsbegreppet i linje med hur jag sa tidigare, utan också maktbalansen. För att om någonting förekommer i skriftform, så är de som sitter på så att säga skriftkunskapen som också sitter lättare kan tillskansa sig mera makt. För att så länge kunskapen sitter i barnmorskan själv, så är det ju hon som har makten. Och från den delen är kvinnan själv. Men om för mycket som räknas som giltig och sann och bra kunskap placeras i olika texter och utbildningar och så vidare, så förskjuts ju, så ändrar kunskapen karaktär och även maktbalansen blir annorlunda. Vem som så att säga anser sig eller anses veta mest. Jag tror det är viktigt att stanna till och förstå vilken effekt olika typer av artefaktet har på oss. Alltså vilken effekt olika typer av uppfinningar eller sätt att göra saker på. Om du tar till exempel sen vi införde smartphones, så har vi ju slutat
ha en viss typ av samtal. Vi sitter ju aldrig och debatterar längre ifall det var si eller så, för då googlar man bara upp vad svaret är istället och så avslutar man den diskussionen. Så man har en annan typ av diskussioner på ett annat sätt på grund av att den har kommit. Men på samma sätt så vet jag, Per, att du i andra sammanhang har pratat mycket om att innan man hade så skriftbundna, alltså mycket skrift, så hade man väldigt mycket muntliga traditioner. Så att då kunde man kunde alltså i princip ordagrant citera en hel bok i berättande med andra. Och sen kunde man ju krydda det med inlevelse och så vidare. Så att man hade en annan typ av förmåga att lära sig att minnas det som idag står i böcker. Och verkligen kunna det utantill på ett helt annat sätt. Men sen så kom skriften på ett annat sätt, och då behöver man ju inte göra det på samma sätt, för då kan det stå i böcker istället. Och när man inte behöver göra någonting, då slutar vi med det. Och på samma sätt så om vi då har slutat att berätta saker med ord och istället har det i böcker, eller vi har slutat söka upp historier och kunskap för vi har det på en telefon, eller vi slutar med en viss typ av, vi har till exempel ingen kunskap idag, eller jag till exempel har ingen kunskap idag om hur man gör mat, alltså inte hur man lagar mat, för det är ganska bra på, men hur man odlar mat. Men för 100 år sedan så kunde de flesta någonting om att anskaffa sig mat. Alltså man kunde fiska, man kunde jaga, man kunde odla, för att var det typ 90% av befolkningen behövde göra det för att överleva. Men idag är det väldigt få som vet det, förutom de som har det som kanske som ett hobbyintresse. Och då förändras ju kunskapen på det sättet också. Med det sagt, så när man då inte har kunskapen på det sättet, då bor den ju inte i kroppen på samma sätt och man använder den inte på samma sätt. Och det intressanta som slår mig nu, det är att jag har försökt förklara varför dålig hållning gör att folk får olika typer av problem. Och det är ju väldigt svårt att beskriva i textform. Det är väldigt svårt i textform att förklara att har du axlarna längre fram så kommer det påverka utrymmet som lungorna får att andas. Så det kommer påverka hela din andning, och din andning i sin tur kommer påverka blodet och blodtillförseln, cirkulationen. Det kommer påverka de andra organen, det kommer påverka nervsystemet, det kommer påverka förmågan att byta mellan lugn och uppgasad. Liksom. Och det där kan ju liksom förklara, visserligen så här nu som i tal, det är svårare att förklara i text. Det är superenkelt att förklara det om jag kan visa upp det. Om du kan stå och titta på mig medan jag förklarar det här, så landar det på en gång. Så att förklara balans och hållning visuellt, alltså med gester, är mycket, mycket lättare, så att folk förstår det på ett annat sätt än att förklara det i skrift. Och vi säger då att vi hade en annan tid där kunskapen om hur man föder barn var någonting som kvinnor i gruppen, kvinnor i byn, kvinnor i samhället kunde visa. Andas du så här så händer det här. Men andas du så här så kommer du göra så här. Och så ser man det på ett annat sätt. Då blir det mycket lättare för den som ska föda att förstå det. Dessutom så är det ju av en person som då har gjort det förut förmodligen, eller har sett massa olika, som har erfarenhet av många olika fall och många olika. Så att det här med att makten flyttas till läkarna till exempel, så det är inte bara det, utan även kunskapen och hur kunskap förmedlas flyttas från den som hade kunskapen. Och det där tror jag har en jättestor betydelse för hur vi förstår vad vi lär ut. Alltså att vi kan gå direkt via kroppen och direkt via någonting som händer, än att gå via en bok eller via en teori eller via en studie. Och det där måste ha en jätteeffekt på hur vi föder barn då. Ja, alltså jag är ju övertygad om det. För jag satt och tänkte precis på här att vilket hantverk. Att vara en barnmorska är ju egentligen ett hantverk. Och väldigt hands on. Alltså det är ett väldigt fysiskt jobb egentligen. Alltså så här, det, och ja, nej men jag och det blev så tydligt, för jag var ju här på en kurs häromdagen på fascia. Och det var ju väldigt hands on hela den dagen, att liksom ta på kroppen och lära sig att känna. Och så tänker jag, det skiljer sig ju ingenting från att vara barnmorska egentligen. Och just det här att varje person är unik. Alltså så här, ja, du kan ju lära dig massa saker när du läser. Men du är fortfarande, jag ska ju fortfarande möta den födande kvinnan. Och det är ju genom erfarenhet som jag kan hjälpa varje person. För nu hör jag, men nu låter det så här. Liksom, hur kan jag? Och det känns som att den
går ju lite förlorad när vi liksom flyttar upp för mycket i huvudet. Jag har så bra, jag bor på vägen hem så kör jag alltid förbi barnmorskehuset. Så i en skarp kurva så ligger ett hus jättenära vägen, så står det barnmorskans på det. Och det var liksom sista barnmorskan i det här lilla samhället, och hon bodde där tills kanske för 30 år sedan. Så tänker jag så här, wow, här fanns en barnmorska som faktiskt hjälpte folk. Liksom. Och det var det huset som så här, generationer av barnmorskor har bott i. Så att någonting har ju gått förlorat. Liksom. Och hur kan vi så här, implementera det i samhället? Ja, det är ju inte bara texten som har kommit emellan här. Så att säga. Det börjar ju där. Om man tittar på det historiskt som jag har gjort mycket, så börjar just att börja förflytta auktoritet till text snarare än till personlig erfarenhet är ju en sorts begynnelse av den här artificiella tendensen. Alltså, jag ska inte gå in för mycket på det här, men jag säger så här, om man föreställer sig modernt sjukhus idag, en förlossningsavdelning som en del där då, behärskas ju, kan man säga, av en enorm massa mätningar och apparatur av olika slag som används när det behövs, och kanske ibland när det inte behövs också för den delen. Men alla kunskaper som är knutna till användningen av teknik har en väldigt framträdande roll. Och det är ju en helt annan sorts kunskap då. Det är ju en mycket mer indirekt kunskap om kroppen via teknik, via mätningar, via olika ingreppsmöjligheter. Det är en annan, det är så att säga en teknisk utanför en självkunskap på ett sätt, även om man behöver naturligtvis lära, den som använder teknik behöver lära sig använda tekniken. Men att lära sig använda tekniken är väldigt annorlunda att lära sig att använda kroppen, förstå kroppen, ta på kroppen och känna på kroppen, sin egen och andras. Det är två väldigt annorlunda förståelser. Ju mer tekniskt fokuserat olika moment i det här som händer med en när man ska föda barn har blivit, desto mer fjärmat har det ju också blivit, ofta helt oavsiktligt kan jag tänka mig. Alltså det finns ju ingen ond vilja här, utan det är någonting med själva tekniktillgängligheten och teknikanvändningen i sig som lätt förfören, eller vad man ska säga, att inte ha samma tillit till någonting som är väldigt naturligt. Det är ju kolossalt naturligt att föra barn för en kvinna. Jag tror just också den här med att man flyttar bort människan från sammanhanget. Alltså man tar bort människan ur ekvationen på ett sätt. Ja, det är lite det jag menar. För det som är synd med det är att det finns en sån enorm potential i de sinnen vi inte tränas till att använda. För jag har ju nu hållit den utbildning som du har varit på, har vi hållit i, certifierat väldigt många terapeuter. Då har vi lärt folk ett yrke från början. Alltså hur behandlar man en kropp? Alltså om någon kommer in med ryggvärk, hur gör man? Hur gör man med en maskin? Hur gör man manuellt? Hur pratar man med dem? Hur undersöker man dem? Hur ser man hur det här faktiskt skulle kunna till så att det här skulle kunna hjälpa och så vidare? Och det är ju ett hantverk i hur kan du ta på en kropp och faktiskt känna saker. Alltså hur kan du känna hur kroppen känns? För du kan med dina händer faktiskt känna vart det är spänt. Du kan känna med dina händer vart det är stopp i flödet och när det släpper. Men det är ingenting du känner om du bara tar på en person och aldrig gjort det förut. Utan du måste träna upp det. Och det var till och med så att det är en sån nivå att på vissa osteopatutbildningar. Osteopat är den typen av yrke som behandlar kroppar, framförallt väldigt högt anseende, framförallt i Tyskland, England och Frankrike och Australien och sådär. Men då har de alltså tränat upp sig i att de kan ta på ett äpple och känna hur många kärnor det är i kärnhuset. Och de har alltid rätt. Och det är ändå så här någonting som kan låta lite grann som magi när man hör det första gången. Att kan verkligen ta på ett äpple och känna hur många kärnor det finns i kärnhuset. Men så känsliga är faktiskt våra händer. Problemet är att vi inte har tränat upp dem. Och det här blir ju, det kanske låter lite otroligt, men om man då tänker på att det alltså har funnits människor som vi verkligen känner till som har memorerat extrema längder. Alltså det som idag är
alltså Koranen var ju en muntlig traditionsberättelse. Bibeln var också en muntlig traditionsberättelse. Alltså det här är ju, det är folk som har bevarat varenda ord i de här skrifterna som är jättelånga. Och har ju kunnat göra det och kan ta upp det exakt vad det står på den och den delen och sådär. Vi har ju den kapaciteten. Men sen har vi inte använt den. Och det som är synd med det på ett sätt är att det är lite fördummande. Att om vi bara använder huvudet så blir vi, alltså vi missar potentialen att använda intuitionen, känslan, att ta i saker, att lyssna på ett annat sätt eller att känna av. Alltså vi har fastnat i att det måste vara, kunskap måste vara på ett visst sätt för att den ska vara värd någonting. Och det är de som förlorar på det är vi. Ja, alltså det, jag, ordet själ har ju dykt upp i mitt medvetande flera gånger här nu när vi pratar. Och det här ordet holistisk, alltså så att allting hänger ju faktiskt ihop. Alltså vi kan ju inte bara förvanska oss intellektuella kunskaper och hur mycket är själen med i allt det här? Hur mycket pratar själen med oss? Jag tänker så här, någon som söker sig till terapi, den har ju inte ont i hjärnan. Liksom. Någonting som jag brukar säga, man har ju ont i själen. Det är ju därför man kommer och söker terapi. Ja, så. Utifrån ett helhetsperspektiv på kroppen och att inte göra någon radikal skillnad mellan inre och yttre, så kan man ju säga, så fort man börjar tala om själen så blir det på sätt och vis en definitionsfråga. Jag skulle väl säga då att själ är ett bra namn på att det inre och det yttre hänger ihop. För att om man tänker på sig själv som en levande själ, så om man är lite för, tänker på det för intellektuellt, så tänker man sig sin själ som bara någon sorts ren inre upplevelse utan kroppslig förankring, utan kroppsligt intryck. Och det är ju en effekt av den här uppdelningen, dualismen jag pratade om innan, när man delar upp det inre och det yttre, psyke och kropp, eller kropp och själ. Man delar upp det. Men om man inte delar upp det, så går det ju inte att dra någon gräns. Då går det inte att säga, ja men det där är kroppsligt, men det där är själsligt. Utan allting är kroppsligt själsligt hela tiden, eller kroppsligt psykiskt. Det spelar ingen roll vilka termer man använder alls egentligen, för att poängen är att hur saker och ting känns alltid i kroppen, även om det verkar vara abstrakt. Även tänkare, även alltså tankar. Låt oss säga att du sysslar med matematik, det mest tankefokuserade man kan tänka sig kanske. Det gör man ju i sin kropp, och man känner också, man känner av när man tänker på teoretiska saker, så känner man av i kroppen när någonting stämmer. Menar, man får en aha, just det, så är det ju. Man kan nästan rysa när det är en riktigt stora aha. Så liksom, bara för att någonting är kategoriserat i vår kultur som något abstrakt, så betyder inte det att det är ofysiskt eller okroppsligt. Men det är förnimbart på olika sätt. Det är det vi håller på med hela tiden, hela dagarna, förnimmer en massa. Och det spelar ingen roll vad vi gör. Och det som är illa är att vi har, som Axel har påpekat, vi får inte lära oss. Det är inte en naturlig del av bildningen, utbildningen i vårt samhälle, att lära oss att urskilja olika förnimmelser och vad de betyder. Förnimmelser är ju kroppsliga känslor alltså. Alla känslor sitter ju någonstans i kroppen, har med kroppen att göra. Så att vi talar om kroppen så mycket nu, det är inte någon sorts kroppsfixering i någon modern mening alls. Utan det handlar precis lika mycket om hur vi bokstavligen upplever tillvaron. Vare sig vi kallar det inre eller yttre, för det hänger alltid ihop. Jag vill plocka in det här ordet tillit igen. För det som dyker upp, jag lyssnade på en podcast med Gudrun Abascal, och då så nämner hon att det hon tycker sig se, det är att förlossningsvården inte heller har tillit till den födande kvinnan längre. Så att om vi vänder på det, och så fick jag liksom upp bilden av, jag är uppvuxen på landet med djur, och jag menar, jag har sett ett antal kullar, kattungar födas, hundar, hästar, kalvar. Och där har vi ju en sån enorm tillit. Liksom. Och vi lämnar det födande djuret i fred.
framför allt. Och jag har ju studerat massor med förlossningsfilmer sista tiden där barnmorskor, det är en helt annan typ av barnmorskor som verkligen backar och lämnar kvinnor. Och det är så, jag så har en film på näthinnan, det är så vackert, och där jag själv känner att jag nästan liksom skulle vilja hjälpa till, men barnmorskan bara titta på mamman, och jag blir så rörd, för det är så vackert, för att kroppen, hennes kropp kan. Hennes kropp har förmågan. Och de ger mamman tid att föda. Ja, tillit är nyckelordet för att förstå rätt allt det här jag har sagt nu, som kanske för vissa kan låta lite filosofiskt abstrakt. Men alltså det handlar vad som är nyckeln till att förstå vad jag har menat här nu. Det är faktiskt, det är fint att du tar upp det så. Ordet, begreppet tillit, vad det innebär. För att allt jag har sagt handlar om var man placerar tilliten. Placerar man tilliten i sin egen kropp eller hos någon som också har en kroppsbaserad förståelse av saker och ting och insikter. Placerar man tilliten där eller placerar man tilliten i någon formell expert eller i någon apparatur eller i någon text? För att det är hela tiden frågan om var man placerar tilliten, vad det är som man har mest förtroende för. Och där får vi ju lära oss att ha mera tillit till egentligen verktyg än oss själva. Ja, det är där som jag någonstans vill varför det här blir, varför det blir så stort ihop egentligen. För att man får inte lära sig då hur man ska förstå sin egen kropp eller ha tillit till sin egen kropp eller lyssna på kroppen. Men vad får man då lära sig? Och det som är intressant med bara förstå hur stort det här problemet faktiskt är, så får vi lära oss att inte känna. Vi får träna oss till att inte känna efter. Vi får också träna oss till att leva i stress. Därför att idag så är stress så vanligt att är du inte stressad är det som att det är någonting fel på dig. Så mycket stress är i vårt samhälle idag. Och det här går igen i princip alla aspekter av hela samhället. Och det är det som gör det så påtagligt. Därför att jag satt med en kollega på en konferens, och så tittade vi, då debatterade man olika typer av samhällsproblem. Och så sen så var det som att vi sa att ja, det där hänger ju också ihop med det där. Så att problemet är väldigt, väldigt stort. Men egentligen är inte så komplext. För det handlar om att vi måste se saker på ett annat sätt. Vi måste känna på ett annat sätt. Vi måste lägga vår tillit någon annanstans. Och det är någonstans en kärna för att förstå hela problematiken med det moderna samhället. Vad det är som vi inte gör idag. För det är någonting som är riktigt tokigt med hur vi behandla varandra och hur vi behandlar vår omvärld och hur vi har byggt upp allting. Det är någonting som inte stämmer. Det finns en anledning till att det är så mycket psykisk ohälsa. Det finns en anledning till att 50% alltså får en förlossningsskada. Det här är inte bara ett förlossningsproblem. Det här är ett problem för samhället i stort. Vi är fruktansvärt stressade idag. Varför då? Men ja, det du säger här, det hänger ihop med just att den här uppdelningen vi gör hela tiden. Vi delar upp saker i inre och yttre, vi delar upp det i sina beståndsdelar. Det är det tydligaste överhuvudtaget. Alltså att man behöver bara komma till ett stort sjukhus och titta på tavlorna som pekar hit och dit vad olika avdelningar är, så förstår man att när man har kommit dit så har man blivit uppdelad i sina olika organ. Man är inte längre en hel levande människa. Så att det där är ett otroligt tydligt då demonstration för kroppsliggande i skyltform av hur vi delar upp saker och ting. Vår svårighet har ju då blivit inte bara det här att vi inte får lära oss och inte lär oss att förnimma och urskilja våra känslor och kroppsliga förnimmelser på något användbart sätt. Och så vidare. Alltså många lär sig ju det i mera specialiserad form. Om man utövar någon idrott eller man utövar någon annan kroppslig disciplin av något slag, så lär man sig ju liksom delar av det där. Men man, för det sammanhanget, men man lär sig ju egentligen inte på ett sätt som täcker in det mest vardagliga saker. Och det är väldigt viktigt att förstå då vad det här kräver tankemässigt.
För att vad som krävs är inte någon sorts väldigt komplicerad detaljförståelse av hur alla möjliga saker hänger ihop med varandra. Utan vad som krävs är att man förstår och uppmärksammar vissa, som du har nämnt flera gånger vid det här laget, Axel, vissa grundläggande principer som vi lätt uppfattar som just självklarheter. Ta bara en sån sak som att man blir vad man äter. Om man verkligen förstår det, inte bara som en självklarhet, utan som en gör det till en del av sin praktik i livet, så grundar man ju sig på en principiell förståelse som man kan teoretiskt tränga hur djupt in i man vill, men som på ett rent praktiskt, livsmässigt plan är väldigt enkel. För att vad säger den i förhållande till extern förståelse, inre förståelse? Jo, den säger att om du får för dig att du ska följa någon specifik typ av diet eller kostråd, ja, då lyder du, då har du din tillit till en yttre auktoritet, som regel textbaserad eller text- och talbaserad. Men du har egentligen ingen tillit till din egen förmåga att känna efter vad du, just du, mår bra av att äta just då, beroende på. Ibland kanske du mår jättebra av att äta en söt kaka. Då ska du väl få skjuta och äta den där söta kakan då. Men det betyder inte att du kan leva hela livet på söta kakor. Det säger sig själv. För att om du provar det, så kommer du snabbt att märka hur du mår av det. Så att det är så det yttrar sig. En sån förståelse av principer är att man direkt kan känna konsekvenserna om man bryter mot en princip. Eller ja. Och det är det här som blir så påtagligt precis just nu och varför vi också sitter här. Därför att vi pratar mycket om hur ny forskning förändrar synen på hälsa, värk och smärta i fasciagaiden och det sammanhanget. Och det viktiga här är att förstå att det är saker som håller på att ändras. Och det här blir en utmaning då. Om du har baserat hela världsbilden på den här skriftliga, uppdelade, tydliga, alltså den typen av kunskap och förståelse. Och så kommer det någonting som säger att det är annorlunda nu. Det är någonting som förändras. Och det är bara att titta på framförallt kvinnokroppen, som vi kommer att prata mer om framöver. Så jag vet inte om exakt hur fördelningen ser nu, men för några år sedan i alla fall så var 95% av alla anatomiska studier gjorda på män, på manskroppar. Och de flesta läkemedelstesterna var också gjorda på män och manskroppar. Och anledningen är att hormonerna kommer i vägen, så att hormonerna blir i vägen för forskningsresultatet, för de beter sig inte riktigt som man vill att de ska göra, och man vet inte heller om det är substansen eller om det är hormonen som gör grejen. Och då är det bättre att se det i en kropp där det är mycket, där det är en annan typ av kvinnliga kroppen. Precis. Så att i en kvinnokropp så blir det väldigt svårt att se vissa typer av saker, och det är en sak som lägger tillbaka under det här. Och vad händer då med förståelsen för en kvinnokropp om den är skriftligt baserad på kunskapen om en manskropp? Det är ena problematiken som finns. Sen så har du det som händer med fasciaforskningen till exempel då. Professor Karastekos upptäckte, hon är professor i anatomi i Padova i Italien, och hon upptäckte då att kollagenstrukturen, alltså det här nätverket som finns runt varenda cell i hela kroppen, ombildas löpande av framförallt östrogen och relaxin. Så att hormoner som vi vet sprids väldigt mycket i kvinnokroppen beroende på vilken del av cykeln det är i, bygger de facto om kroppen inifrån precis hela tiden. Och det är en extremt revolutionerande upptäckt. Samtidigt som man upptäckte en ny cell som är den cell som tillverkar vätskan, som är flödet som finns i kroppen. Så att det händer saker här. Och om det är så att det händer en massa saker som säger att saker är, att det är annorlunda nu, det är ett annorlunda sätt att förstå saker på. Och så kan man till del och lägga att förståelsen för kvinnokroppen bör vara relativt begränsad eftersom att de flesta studier är gjorda på män. Då blir det ännu viktigare att flytta in kunskapen till min egna upplevelse, min egna känsla, min egen förståelse. Alltså det om något måste ju legitimitet, det måste bli en legitimitet i det. Det måste ju säga att det är helt okej att känna efter själv, för att de har ändå ingen aning om vad som händer, för de har inte ens studerat med kvinnokroppen. Alltså auktoriteten då i det här fallet. Och det är väl där någonstans som vi vill uppmana dig som lyssnar att faktiskt börja känna efter hur din egen kropp känns. Och förstå att det inte heller är så lätt, men det är i alla fall en väg framåt. Vad har du väl lärt dig det? Har du väl lärt dig att känna efter i din egen kropp? Då kan du inte avlära dig det. Då finns det där. Då har du det med dig. Och den kunskapen är ganska praktiskt att ta med dig. För att det,
någonting som i alla fall med säkerhet kan säga att du kommer ha din kropp med dig ända tills du dör. Ja, men jättefint. Och jag verkligen känner att det blir som en kan man säga, tillbaka fördelning av makten till mig själv som kvinna över min egen kropp. Så. Och vad gör man när man inte vet någonting? Nej, då skaffar man sig kunskap. Ja, då får man ju ta reda på det, eller hur? Och vad är viktigt då? Ja, det är viktigt att du har nyfikenhet och det är viktigt att du känner den här inspirationen, att du testar, att du inte dömer, att du har den här viljan att hitta någon annan väg helt enkelt. Ja, jag måste bara få berätta. Jag har en nära väninna som hon förlorade sin mens. Det hände massa saker och så tipsade jag henne om gynekos, Valverine. Helt fantastiskt. Och som verkligen fått upprättelse också bland andra barnmorskor. Och de har börjat använda hennes enorma kunskapsbank. Och att få se min väninna som har liksom haft så mycket fysiska problem och som inte haft menstruation på flera år, bara följa de här tipsen och bara äta liksom örter, vitaminer liksom, och hur hennes kropp liksom, hon slutar ha ont i kroppen och menstruationen kommer tillbaka när hon fick mens nummer 2. Att få sitta med en väninna ute på ett café och hon är liksom, hon bara hoppar av lycka på stolen för att hon har fått tillbaka sin mens på helt naturlig väg. Ja. Och då tänker jag så här, wow, alltså det finns så mycket kunskap som har gått förlorad, men som jag känner att vi så här håller på att återerövra. Men precis som du var inne på, det krävs ju nyfikenhet, det krävs kunskap och det krävs också en vilja liksom att våga förändra saker. Så här. Men också just att vi är liksom en hel varelse. Vi är kropp, själ och ande ihop. Och inte som den där bilden av på sjukhuset där som du gav, liksom där är örat och där är ögat och där är fotavdelningen liksom, utan vi måste så här, som en magnet nästan, du vet, bara swish, få ihop allting till en hel kropp. Ja, det är väl det vi hoppas på att göra även i när det kommer till det här, alltså när det kommer till kvinnokroppen, när det kommer till förlossning, när det kommer till graviditet, att faktiskt visa att det finns ett annat sätt att se på det. Och ser man det på ett annat sätt så kan man få andra typer av svar. För det handlar inte om, det handlar om vilka frågor du ställer. Det handlar om vilken angreppssätt du har på det. Det är mycket viktigare att byta perspektiv än vad folk tror. För du kan gå till någon som har läst på jättemycket och kan jättemycket. Men det är inte säkert att de har tänkt på det där sättet. Det är inte säkert att de har tänkt på att det inte finns någon skillnad mellan inre och yttre. Att kroppen faktiskt sitter ihop. Och ganska stor sannolikhet så har de kanske inte gjort det därför att de är tränade att inte tänka så. Och men det kan ju vara så att vi kommer fram till saker som kanske inte stämmer eller saker som kanske inte håller. Men vi är i alla fall villiga att testa och se vad som händer om vi tar oss an kvinnokroppen på det här sättet. Och jag ser väldigt mycket fram emot att få ge mig ut på den resan tillsammans med er. Detsamma, verkligen. Mm. Ja, men det sista jag bara tänker så att hur kompetent kvinnokroppen är. Är det någonting som jag vill ge till andra kvinnor så är det den känslan att få känna det i hela sitt väsen.